Tack så mycket och tack alla för att ni är här idag på vår höstkonferens som jag tror vi kör för 57:e året i rad i Naturskyddsföreningen, om jag räknar rätt. Jättekul att så många är här. Jag tänkte jag skulle börja med en siffra. 100 000 miljarder. Eller 100 biljoner. Vad är det för någonting? Kan de förstå en sån siffra? Det är någonting som ni alla bär på. Det är antalet celler i era kroppar. 100 000 miljarder celler. I runda slängar. 100 miljarder av de där är nervceller. Och de börjar ju växa när vi är foster. Det sker en snabb utveckling. Vecka 10, vecka 20, då får vi 200 000 nya nervceller varje minut. 200 000 nya varje minut. Synapsbildningen exploderar så småningom och då kopplas cellerna med 1 miljon nya synapser varje sekund. Tänker 1 miljon i sekunden. Det händer i kropparna. Det här fortsätter upp till 7-årsåldern, 8-årsåldern, sen avtar det, men ända upp till 70-årsåldern så har vi konstaterat att nervcellerna kopplar till varandra. De här siffrorna och hur det fungerar som vi bara ändå vet väldigt lite om, det hade Paracelsus inte en aning om. Medeltidsläkaren som sa att det är dosen som avgör. Allt är ett gift i en viss dos. Han förstod ingenting om just det här med tidpunkterna för fostrens och människornas utveckling, andra organismers utveckling. Och att reducera ner miljögiftskomplexiteten till en fråga om halter och dos och så småningom riskbedömningar utan att beakta en lång rad andra parametrar tror jag ett huvudproblem i väldigt mycket av kemikaliepolitiken. Vi vet att ämnen påverkar oss då, bromerade flamskyddsmedel. Och får vi påverka de här kritiska skedena, det kan också vara droger och annat, så kan vi få mycket allvarliga störningar. Flamskyddsmedel kommer vi idag visa finns i fisk. I mycket höga halter över de gränsvärden som forskare har rekommenderat. Fisk som är ett nyttigt livsmedel är på väg att bli kemikaliesamhällets soptipp. Vi får i oss farliga kemikalier från fisken och det kan påverka just en sån central, fundamental sak för livet som utvecklingen av nervcellerna. Nu ska man vara försiktig när man pratar om den här gamla Paracelsus för att toxikologerna älskar honom. Min kära hustru är toxikolog så senast på tunnelbanan försökte jag säga att Paracelsus hade fel. Det är klart, inom vissa ramar så har dosen en stor betydelse. Och det gäller att veta mycket om det. Men vi vet också att vissa hormonstörande kemikalier och hormonerna, de påverkar allt från hunger till humör och fertilitet däremellan. De kan störa i lägre dos än högre. Paracelsus hade inte en aning om och kunde inte alls föreställa sig vilken situation vi lever idag. För 10 år sedan hade vi en höstkonferens om miljögifter. Precis för 10 år sedan. 2001, då diskuterade man framväxten av nya europeiska kemikalielagstiftningen REACH. Då trodde ju kommissionen att man skulle få registrering i REACH-förordningen av kanske 30 000 kemiska ämnen. Förregistreringen blev nästan 150 000. Vi vet inte ens hur många ämnen som finns där ute. Vi vet ännu mindre om blandningar. Jag fick en gång högstadiet frågan hur många gånger kan man kombinera om alfabetets bokstäver? Och det blev oändliga tal så att inga miniräknare fixade det. Men försök att kombinera om 150 000 olika ämnen. Då får ni en uppfattning om den cocktail vi lever i. Den är omöjlig att greppa i sin helhet. Trots det vet vi mycket. Men den är omöjlig att förstå fullt ut. Paracelsus visste inte att utveckling och tillväxt, att genetisk känslighet, att cocktaileffekter och annan exponering är helt avgörande för att kunna bedöma kemiska ämnen idag. Ändå, inom vissa ramar, hade han rätt. Men det man har tagit med sig, fokuseringen på riskbedömning,
skapar problem. Särskilt måste bevisa risker innan vi vidtar åtgärder. Det här är kärnan i svaret på frågan varför det går så trögt. Man blandar samman vetenskap och politik. Forskarens uppgift är att hellre fria än fälla. Man vill hellre missa några sanna samband än att ta falska samband för givna. Man behöver vara översäker för att publicera. Och det är bra när vi bygger vårt akademiska elfenbenstorn. Det är ett bra sätt att utveckla vetenskaplig kunskap. Men politikens uppgift kan faktiskt vara en annan. Den skulle kunna vara att hellre fälla än fria i brist på avsaknad. Har vi stora maskor i nätet när vi fiskar i kemikaliecocktailen så kommer många fula fiskar simma igenom. Flamsäkra fiskar med bromerade flamskyddsmedel i halter långt över de som forskare rekommenderar. Har vi små maskor så kommer vi fånga upp kemikaliefiskar som inte är fula, men hellre fälla en för mycket än motsatsen. Så gör nämligen alla vi när vi ska plocka svamp. Om ni går ut i skogen och hittar svampar som ni inte känner igen, upp med handen alla som går hem och gör en omelett på dem. Finns det någon? Ni tänker mentalt, det här kan vara som flugsvamp, jag vill inte äta den här. Men i kemikaliepolitiken är det tvärtom. Där gör man svampomelett på precis vad som helst. Till dess att man har visat att det är flugsvamp. Och vad händer då? Jo, då blir politiken reaktiv. Istället för proaktiv. Då är det för sent. För ännu finns ingen uppfinnarjocke som har hittat på en miljögiftdammsuga som man bara zitt, sätter på Annika Dopping och suger ut 200 naturfrämda ämnen som finns i din kropp och i din och i din. Det går inte att samla in de ämnen som är långlivade och bioackumulerande på ett enkelt sätt. Och det jobbiga är när vi lägger samma beviskrav i politiken som man har i vetenskapen. Då krävs det väldigt många forskare, väldigt många experter. Vi har den bästa miljöforskaren i världen här och Kemikalieinspektionen är nog världens bästa kemikaliemyndighet. Men det räcker inte. För att man måste samla och samla och samla data och visa precis allting. Och ni som vet det här med vita och svarta svanar, vi kan aldrig bevisa att alla svanar är vita. För det kan alltid finnas en till. Vi måste försöka falsifiera det och hitta en svart istället. Så vi kan aldrig studera allting. Om beviskravet är nästan allting så blir det väldigt svårt och då tar det väldigt lång tid. Så att de 1400 ämnen som Margot Wallström för 10 år sedan bedömde skulle tillståndsprövas i REACH, de är nu uppe i ungefär en handfull. 50-70 finns på en kandidatlista, det tar 500 år. Ändå det är ett framsteg, för lagstiftningen dessförinnan skulle ta 15 000 år att gå igenom. Kan man fundera på varför är det här oroväckande? Jo, det är för att de främsta forskarna pekar nu, som vi kommer höra den här förmiddagen, på en lång rad effekter. Det är inte enskilda ämnen som ger enskilda effekter på tydligt synliga arter, utan vi har antalet syntetiserade kemikalier är många, många miljoner. Men de på marknaden är tiotusentals eller hundratusentals. De finns i låga halter. Vi har cocktaileffekter, de påverkar hormonsystem, de påverkar våra barn. Och vi lyfter nu kampanjen Rädda mannen. Varför? Jo, för vi vet från forskningen att fertiliteten är påverkad. Och det finns väl ingenting värre i förlängningen, om vi drar ut den där linjen, än minskad fertilitet. Då kan vi glömma förlust av biologisk mångfald, då kan vi glömma klimatfrågan. Om vi inte förmår fortplanta oss längre. Strax efter jag föddes så började man förstå på allvar hur illa ställt det var med några rovfåglar i landet. Naturskyddsföreningen körde igång projekt Havsörn och Pilgrimsfalk. När jag växte upp i Karlstad fanns det ingen havsörn vid Värnen, men den kom tillbaka. Som är följd av de insatser som skedde. Dels att avgifta miljön, dels med stödutfordring. Så när jag åker hem till mina föräldrar i Karlstad igen, så kan jag faktiskt se havsörn återigen tack vare Naturskyddsföreningens arbete. Och det ska vi vara stolta över. Men vi måste också jobba för en kemikaliepolitik så vi slipper starta ett artprojekt för människan. För så pekar trenderna idag om vi drar ut dem i förlängningen. Det är oroande, det är extremt komplext och det är väldigt svårt. Och det som gör mig riktigt oroad, det är att vi inte ens hanterar de situationer när vi vet. För 10 år sedan kunde vi berätta om att bromerade flamskyddsmedel som är högbromerade,
Där industrin har hängt på massa mer bromatomer för att molekylen ska bli så stor så att den inte går över membranen i våra celler. Kunde vi visa och forska på Stockholms universitet att faktiskt de här högbromiga flamskyddsmedlen som man trodde inte kunde bioackumuleras, alltså lagras i fettvävnaderna, kunde bioackumuleras. 10 år senare så är dekabromdifenylet fortfarande inte allmänt sett reglerad, förutom på vissa områden. DHP är en liten rackare som gör plast mjuk, en mjukgörare, en ftalat. Fortfarande tillåten i de flesta produkter. Det är delvis reglerat i leksaker bland annat. Tidigare var regleringen förbjudet i leksaker för barn under 3 år om leksakerna avsedda att stoppas i munnen. Varför? Jo, för där hade man vetenskapligt säkra bevis bortom allt rimligt tvivel. Där kunde inte kemiindustrin längre säga att det blir ingen oacceptabel risk. Men på alla andra områden. Barn som var 3 år i en vecka. De tog förstås upp en leksak och tänkte sig, ej för barn under 3 år. Så berättade de för lillebrorsan, den här får inte du leka med, den leker jag med. Jag är helt safe, för jag är över 3. Och barn tänker så här, ja just det, eftalaterna, de finns inte leksaker längre. Och här är vuxenprodukt, den kanske innehåller eftalater. Jag leker inte med någonting som är för vuxna. Så ser regleringen ut. Och Kemikalieinspektionen har sagt i många, många år att vi måste få en allmän reglering av DHP. Det påverkar fertiliteten i klassen som reproduktionstoxisk. Den minskar testikelvikten i försöksdjur. Och även vuxna har ju faktiskt testiklar, åtminstone hälften. Så inte ens när vi vet blir det beslut. Hur ska det då bli när vi vet väldigt, väldigt lite? Eller i stort sett ingenting alls. Det är utmaningen. Och det viktigaste här, det är förutom att ta fram mer kunskap, det är att sänka ribban för att fatta politiska beslut. Idag kan man introducera en ny kemikalie utan särskilt mycket data. De flesta ämnen kan introduceras utan någonting som är ens liknande riskbedömning. Men man måste göra en gigantisk 600-sidig riskbedömning för att få bort ämnet. Jättelätt att föra in på marknaden, supersvårt att ta bort. Sänk ribborna, kan man sammanfatta vad som krävs i kemikaliepolitiken. Då måste vi reformera EUs lagstiftning, REACH-förordningen nästa år. Då måste miljömålsberedningens politiska ledamöter häva sig över blockgränserna och samarbeta. Mycket bättre än vad de gör idag. Sverige måste gå före inom EU och på det sättet utveckla EU. Inte i strid med EU, men för att väcka EU, som har skett på vissa områden. Vi måste märka kemikalier i produkter med någonting som är enkelt för människor att förstå. Saknas kunskap, varför inte sätta ett klistermärke med ett frågetecken på produkterna och får vi se vilka som köper dem. Det som avslutningsvis gör mig hoppfull i det här, det är man tenderar visserligen att underskatta risker, men också att underskatta möjligheter. Det finns inte ett enda exempel på ett miljöpolitiskt eller kemikaliepolitiskt beslut som man inte har klarat att genomleva när man har satt ner gränserna. För att företag är innovativa och människor är smarta. Allting visar sig vara mycket, mycket billigare än ropet på vargen från industrin. Så det skapar hopp och det ger råg i ryggen för den som vill gå längre. Och räcker inte siffrorna så ska man ta med sig en sak. Att det som står på spel, det är livet. Då ska man tänka på de där 100 000 miljarderna celler. På de 100 miljarderna nervceller. Och när det växer fram med 1 miljon per sekund. När livet är som allra, allra känsligast. Det borde finnas med i vågskålen när man fattar politiska beslut. Det finns en uppmaning till beslutsfattarna. Oavsett om de finns i industrin eller om de finns i den politiska bubblan. När man hanterar miljögifter. Glöm aldrig någonsin våra barn. Tack så mycket. Du var inne på det här att det är helt olika perspektiv och spelregler mellan vetenskap och politik. Att det är försiktigt, eller det borde gå att få in en princip där man hellre fäller en friare i politiken. Är det konsumenternas medvetenhet som är nyckeln, tror du? Eller är det politikernas egna? Jag tror att alla som förstår problemen måste hjälpas åt att spela över det här till politikerna. Nu har ju, Sverige har i teorin världens bästa kemikaliepolitik. Den beslutades 2000-2001 i riksdagen. Som sa att såna här saker som inneboende egenskaper utan en full riskbedömning ska fälla avgörande. Man sänkte ribborna kraftigt. Det som däremot inte har skett är att man inte har fått genomslag för det, varken
i svenska myndigheters arbete, bara delvis. Och man har inte fått genomslag för det på EU-nivå mer än delvis. Och nu ska EUs regler ses över och reformeras. Nu har vi lagt mer pengar till Kemikalieinspektionen. Det finns en kanske världens bästa handlingsplan för en giftfri vardag. Och då gäller det att tillämpa det här och köra på och driva och visa andra länder att det går. Danmark gjorde så och Frankrike sa bisphenol A ska vi inte ha nappflaskor. Sverige sa okej då, vi hakar på det där. Sen krävdes bara att 3 länder var hyfsat eniga. Så fick vi beslut i 27 länder i hela EU. Nu har Frankrike gått vidare. Danmark går vidare. Hoppas vi att Sverige går vidare också och lyfter upp fler sådana ballonger. För när några få är eniga och de andra springer som yra höns, då minsann går det snabbt. Det ska bli mycket spännande att se vid vår sista debatt idag vad vi kan komma fram. Och du kommer tillbaka. Tack så länge, Mikael. Tack.